Jag har köpt ny GPS. Och det här krävs givetvis sin research. För det är ju så att idag kan man inte köpa en produkt utan att fullständigt googla sönder den innan man köper den. Jämföra den, försöka hitta olika tweaks, är den här bättre än den där? Komma fram till det bästa köpet. Men det var en aspekt som jag saknade när jag skulle köpa den här, och det var jämförelsen mellan Fenix 5 och Fenix 3 HR. Det var ingen som riktigt gjorde en bra jämförelse mellan vad som skiljer dem åt. Så det här är ett försök att göra det. Och det blir väldigt specifikt, ska jag säga. Är du klocknörd som står i begrepp att köpa en ny GPS-klocka och står i valet mellan Fenix 5 och Fenix 3 HR, ja, men då är det här precis vad du letar efter. Hoppas jag i alla fall. Och det jag har kommit fram till nu, det har jag kommit fram till genom att titta i bruksanvisningarna. Så är det inte säkert att det här är 100% rätt. Det första är ganska uppenbart om man tittar på det. Fenix 5 är smidigare och lite slankare. Den är 0,5 mm smalare än vad Fenix 3 HR. Fenix 5 har högre skärmupplösning än vad Fenix 3 har. Alltså tydligheten på skärmen helt enkelt. En inte helt oviktig sak heller är att Fenix 5 har bättre batteritid. Det är ingen gigantisk skillnad, men den har lite bättre batteritid. En gigantisk skillnad som jag tycker är ju att Garmin Fenix 5 har stöd för Bluetooth. Garmin har av någon oerhört märklig anledning hållit kvar i ANT eller ANT-protokollet väldigt länge, men Fenix 5 har alltså stöd för Bluetooth. Det finns också någonting som heter Training Load på Fenix 5 som inte finns på Fenix 3. Och Training Load, jag lägger en länk till hur Garmin själv har förklarat det. Fenix 5 har också Garmin Move IQ. Och vad är det då? Move IQ, är det så smart då? Ja, men det är ganska smart. För det är att Fenix 5 känner själv av när du börjar röra dig. Så om du cyklar, går eller springer så känner den själv av att du är i rörelse. Något som jag antagligen inte kommer att använda men som finns, det är Functional Threshold Power, FTP, som du kan testa på cykel. Det kan du göra på 5an, inte på 3an. Du kan också få navigeringsmeddelande på 5an, det kan du inte på 3an. Till sist, den sista skillnaden jag har hittat är ju den viktigaste. Det finns live-segment på Strava i Fenix 5, det gör det inte i 3an. Det var en superkort genomgång av vad som skiljer dem åt. Så hittar du något mer, lämna gärna en kommentar om det. Tyckte du om det här, lämna en tumme upp. Och glöm för allt i världen inte av att prenumerera på den här kanalen. Det kommer mera.